Välkommen till ett nytt avsnitt ur vår serie med klassiska trafikmagasin från 1978 till 2003. Nu kör vi! God kväll och välkomna till trafikstudion här i Falun och 45 minuter om bilar och trafik och om mopeder. För mopeder, det är ett kärt ämne just nu. Det är så att regeringen sa ja till en helt ny typ av mopeder från årsskiftet, så kallade folkmopeder. Men ännu, 2 månader senare, finns inte en enda folkmoped att köpa. Lena Björklund vet varför. Ja, anledningen till att vi fick folkmopeden, eller mopedklass 2 som den egentligen heter, det var ju att dagens mopeder ofta upplevs som både komplicerade och dyra. De liknar ju mångt och mycket lätta motorcyklar. Vad regeringen och Trafiksäkerhetsverket hade tänkt sig när de utformade de nya reglerna, det var ju väldigt enkla mopeder. Som den här, en cykel med påhängsmotor. Just den här har sålts ungefär 20 miljoner exemplar ute i Europa. Olle Eklund på Trafiksäkerhetsverket som har med och utformat de nya reglerna för folkmopeden, han säger så här. Avsikten är att de svenska reglerna ska vara lika som i övriga Europa och i det närmaste identiska med de danska. En moped som godkänns i ett annat land ska också kunna godkännas i Sverige. Så långt Olle Eklund på Trafiksäkerhetsverket. Men hur blev det då? Jo, trots att Trafiksäkerhetsverkets regler anpassats efter den här enkla mopeden som alltså godkänns i många andra länder så har folkmoppen fastnat i den svenska byråkratin. Svensk Bilprovning som ska typgodkänna nya mopeder, de underkänner frambromsen. Mopeden behöver nära 8 meter för att stanna istället för 7. Många är förvånade över Bilprovningens inställning. För den här mopeden som Trafiksäkerhetsverket haft som förebild när de utformar sina regler, den mopeden godkänns alltså inte. Också på kommunikationsdepartementet så uttrycker man förvåning över Bilprovningens inställning. Hittills är det här den enda mopeden som har typprovats för klass 2 av Bilprovningen. De andra här, de finns redan i handeln, men då som vanliga klass 1-mopeder. Men det är aktuellt att klassa om dem till klass 2. Och fördelen med det skulle vara att försäkringspremierna då i det närmaste kunde halveras. Priset då på en sån här folkmoped? Jo, 2495 kronor säger importören Jan Beirup på Svenska cykelfabriken i Lomma att Velosolexen ska kosta när den marknadsförs i vår. Och i hemlandet Frankrike, där är folkmoppen en 100-lapp billigare. Det berättar Knut Stålberg för oss och han är ju Sveriges Radios korrespondent i Frankrike. Och så berättar han förresten också att Velosolexens storhetstid verkar vara över i Frankrike i alla fall. Anledningen till att mopeden inte godkänns, det är alltså bromsarna. Men bromsarna som sitter på den här, är de då förbjudna i Sverige? Det här ska vi utreda med hjälp av Christer Glänning. Nej, de är inte förbjudna. Det är ju bara så att vi är så väldigt duktiga på det här med regler och bestämmelser här hemma i Sverige. Men låt oss titta på hur det funkar på en moped. Grundbestämmelserna säger att på en moped ska det finnas 2 stycken av varandra oberoende bromsar. Och det finns det på den här. De manövreras här uppifrån styret. En för bakbroms och en för frambroms. Det finns alltså inga bromsar i pedalerna som på en vanlig cykel. Men låt oss titta på bakbromsen först. Det är den här. Det är en vanlig trumbroms av ungefär samma typ som finns på motorcyklar och bilar. Men frambromsen är av en helt annan konstruktion. Det är nämligen en klämbroms som klämmer om framfälgen. Och det här är i och för sig ingen märkvärdig konstruktion, inget speciellt just för den här mopeden. Vi känner igen den här konstruktionen om vi går och tittar på en sån här vanlig tävlingscykel. Här har vi nämligen också en klämbroms som alltså klämmer om framfälgen när vi ska stanna. Det är 2 små gummiklossar, bromsklossar som man alltså klämmer åt och så ska det stanna på det viset. Det finns en risk med det här och det är ju att om man kör i en vattenpöl så får man ju vatten på fälgkanten och det är ju där som klossarna ska klämma åt. Och det kan bli ett litet problem eftersom klossarna blir våta och vattnet från vattenpölen blir ett slags smörjmedel. Och det är ju naturligtvis inte bra. Då blir det alltså sämre bromseffekt på en sån här broms. Men ska man nu skälla på Bilprovning för det här? För det är ju de som inte har godkänt den här folkmoppen. Ja, i ärlighetens namn måste vi konstatera att Bilprovning faktiskt bara har gjort sitt jobb. Det är bestämmelserna som det är fel på.
Men kanske skulle man väl kunna tycka att bilprovningen kan säga ändra bestämmelserna, för det var ju meningen vi skulle få en folkmoppe. Men se, det är inte bilprovningsjobb det. Att förenkla regler, det är tydligen inte alltid det allra lättaste. Nu drar Formel 1-cirkusen igång på allvar med tävlingar i olika världsdelar. Och Formel 1, ja visst är det extremt så det förslår. Men faktum är att de här vinnarbilarna från i fjol, de har mer gemensamt med våra vanliga vardagsbilar än vad vi först kanske kan tro. Vi har besökt fabriken som byggde fjolårets vinnarmotorer inom just Formel 1. Det här, ja det är Formel 1, den finaste av alla tävlingsklasser med bil. Det är till ett sånt här startfält som alla som någon gång kommer i kontakt med biltävling önskar sig. Vare sig det handlar om förare, mekaniker, tillverkare, tillbehörsfolk eller kanske bara entusiaster. För just inom Formel 1 finns allt. Spänningen, dramatiken, berömmelsen och inte minst pengarna. Det är därför Formel 1 har en sån stor trollmakt kring sina entusiaster. Men låt oss börja med att titta in i ett motorlaboratorium. Här testkör man Formel 1-motorer i provbänk och allt sker numera med datateknikens hjälp. Motorn, ja, den står alldeles ensam i ett provkörningsrum medan motorteknikerna sitter i ett angränsande rum och följer motorns uppträdande. Och allt vad som sker med motorn, det kommer ut på dataremsan. Trafikmagasinet fick som första utomstående tv-team följa testkörningarna av BMWs världsmästarmotor 83-84. 640 hästar ger den här motorn. Är det inte fantastiskt? Lagerkransar i mängd vittnar om tävlingsframgångar. Allt medan duktiga mekaniker jobbar fram Formel 1-motorerna. Att bygga en Formel 1-motor är ett precisionshantverk som kan jämföras med en urmakare. Det vill säga ett pilljobb med små toleranser. Här handlar det om bearbetning av ventilsäten på en tusendels millimeter när. Det gäller att ha tungan rätt i mun. Ett felskär kan betyda en utebliven seger. I grund är det en standardmotor. I varje fall vad det gäller själva motorblocket. Det här blocket kommer nämligen från seriebilarna 318 och 518. De bilarna är ju på 1800 kubik, men den här är bara på 1500 kubik. Och det har man åstadkommit genom att förändra vevaxeln, så den har alltså ett annat slag än vad de vanliga standardmotorerna har. 1500 kubik har man i det här blocket och mer får man inte ha, för att då får man inte använda den här prylen. Det är turboaggregatet. Reglerna i Formel 1 säger ju att det ska vara 1500 kubik om man vill ha turbo. Vill man ha större motor, ja då får man avstå från turbo, men då kan man i gengäld gå upp ända till 3 liter, det vill säga 3000 kubik. Här är en liten kul detalj. Normalt så brukar det vara så att tävlingsbilar tillför standardbilar någonting. Men det är precis tvärtom i det här fallet. Det här är BMWs Motronic-system som alltså mycket exakt styr både tändning och insprutning. Den här prylen har funnits i flera år på BMWs dyrare modeller. Men nu har man alltså tagit den till Formel 1-sidan och där är BMW den enda motortillverkare idag som använder elektronisk styrning av tändning och insprutning. Det här, det är det gamla hedliga oljetråget som har fått ett annorlunda utseende. Det är så kallad torrsumpsmörjning, vilket alltså betyder att vi har ingen oljebehållare som ligger under motorn. Och det vill man inte ha, för man vill alltså garantera att motorn ska få rätt oljetryck på alla ställen den ska ha under alla förhållanden. Och ligger då oljan och skvalpar under motorn, så kan det ibland hända att en oljepump suger bara luft och då kan det bli en katastrof. Det här är också ett exempel på fin teknik, eller vad sägs om det här topplocket. Naturligtvis så är det hemisfäriska förbränningsrum och 4 ventiler per cylinder. Det är en utveckling som vi har sett på allt fler bilar idag, så gott som alla tävlingsbilar har det naturligtvis. Men det kommer även på standardbilar, för att med det här systemet så får motorn en väldigt fin andning. Man får lätt in bränsleluftblandningen, men man blir också av med avgaserna väldigt kvickt. Alla ventilerna, 16 stycken. Men här kommer vi in på avancerad teknik. Vevstakarna är naturligtvis special. De är gjorda av titan. Priset, ja, tro mig eller ej, 6000 kronor per styck. En annan liten kul detalj är ju
kolvarna och kolvringarna. För det första är ju kolven väldigt liten. Det är egentligen bara den här lilla anläggningsytan som ligger mot cylinderväggen. Och titta så smala kolvringsspår. Och så här lövtunna är kolvringarna. Och det är bara för att man ska få så få friktionsförluster som möjligt in i motorn. Ju mindre material som släpar mot cylindervägarna, ju lättare går det, ju starkare. Och det kan vara en sån här liten detalj som gör att Formel 1-motorn blir en vinnare. Man har dessutom fräst ut spår så här i kolvtopparna. Och det är beroende på att man vill ha chans att få ventilerna att komma ner. Så här ser det alltså ut. Ventilen jobbar på det här viset och då kan man alltså få en väldigt hög kompression i motorn. Den här lilla pjäsen, det är svänghjulet. Och har man ett lätt sånt här så betyder det också att motorn kan ha ett kraftigt varvtal. Den är alltså lätt att varva upp. Och det här är nästan lövtunt. Tänk er att det här svänghjulet sen via kopplingen för över en effekt av hela 640 hästkrafter. Givetvis har man också på den här Formel 1-motorn dubbla överliggande kamaxlar. Och dessutom är de gjorda så att man väldigt lätt kan byta ut dem. Man kan på så sätt anpassa motorn och motorns effekt för olika banor. Men det är inga billiga prylar det här. En sån här motor kostar hela 500 000 kronor. Och titta ner på golvet här. Här har vi 1,5 miljon står, det vill säga 3 leveransfärdiga Formel 1-motorer. Och det är bara motorkostnaden det. Ska man ta med själva bilen, även om det här råkar vara en modell, så handlar det om cirka 1 miljon för komplett bil. Service, ja det är viktigt. Inte minst under tävling. Här byter man 4 däck och tankar fullt på 9,20 sekunder. Se själv klockan i vänsterkant av bilden. Och när mekanikerna är färdiga sträcker de upp händerna i sina eldsäkra overaller och klart för nytt race igen. Formel 1-sporten är oerhört stor utomlands. Det finns massor av pengar i den i form av reklam men också prestige. En biltillverkare som lyckas i Formel 1 är bra. Men det lyckas inte för alla. För en del slutar det så här. Med en eld i baken. För andra kan det sluta så här. Med en avåkning. Lägg märke till förresten hur bra skyddsnätet fungerar och fångar upp bilen. Det finns några få biltillverkare som tävlar i Formel 1. Ferrari, Renault och BMW. Men BMW har nöjt sig med att enbart bygga motorer. Bilen är en Brabham. Resten av stallen bygger enbart formelbilar för tävling. Så skulle någon av de riktiga biltillverkarna lyckas så betyder det med en gång en stor reklam och prestige i förhållande till andra bilkonkurrenter. Lyckas man i Formel 1, ja då kan man bygga både bil och motorer. Och det betyder naturligtvis indirekt en stor försäljning. Försäljning till den stora massan. Vem vill inte åka i en världsmästarbil? 1983, ja då blev det BMW och Brabham som fick den återvärda titeln. Världsmästare i Formel 1. Så har det hänt igen då. En oskyldig människa krävs på böter för felparkering. Den här gången är det jordbrukaren Tage Eriksson i Gustavs i Dalarna. Tage fick krav på parkeringsböter. Han hade haft sin jordbrukstraktor felparkerad på Hötorget i centrala Stockholm. Jag ringde upp Tage Eriksson och frågade när han var i Stockholm sist. Nej, inte för 5 år sedan ungefär. Och då åkte jag buss ner dit. Så köra bil eller traktor i Stockholm, det vill du inte göra? Nej, jag vill inte alls vara i Stockholm och åka bil på det. Och inte hitta heller, vet du. Du har inte varit i Stockholm med din jordbrukstraktor i varje fall? Nej. Han ställde in sina plöjda i skjulet. Och det har han stått. Tage blev förstås både orolig och arg när han fick det här kravet ifrån Stockholm. Men nu har han fått rättelse. Tage ringde oss nyss och berättade att företaget har skrivit ett nytt brev till honom. Men den här gången var det inte med krav på pengar utan med en ursäkt. Småbilen från Datsun Nissan, den heter logiskt nog Micra. Och kring den bilen har vi fått många frågor sedan vi presenterade den som bilnyhet i höstas. Nu har vi konsumentgranskat den. Här är resultatet. Att japanska biltillverkare verkligen är lyhörda för vad den europeiska bilmarknaden vill ha. Ja, det är den här lilla bilen, Nissan Micra, ett bevis för. Nissan är förresten namnet på den fabrik som alltid tillverkat Datsun. Men Datsun-namnet har man nu släppt för fabriksnamnet Nissan.
Just Nissan Micra är ett typexempel på hur japanerna anpassar sig till vad kunderna vill ha. Nu vill man ha en liten bensinsnål bil med bra väghållning och hyfsade utrymmen. Varsågod, här är den, Nissan Micra. Men låt oss börja med priset, 45 900 kronor. Bränsleförbrukningen vid blandad körning 0,48 enligt Konsumentverket och servicekostnaden för 3000 mil 1 570 kronor. Trots att Micran bara är 365 cm lång så är innerutrymmena välplanerade. Fram sitter både en lång och kort förare riktigt bra, mycket beroende på stolarnas inställningsmöjligheter. Och det är rätt ovanligt i en sån här liten bil. Instrumentbrädan är också välplanerad, både vad det gäller instrumenten själva och reglageplaceringen. Men också skyddande stoppning. Inget överflöd, den är enkel och funktionell. Värmesystemet är också bra, räcker väl till även för svenska vargavintrar. Växellådan är femväxlad, men faktum är att bilen har högre toppfart på fyran än på femman. Vad kan då en sån här liten bil bjuda på när det gäller baksäte? Ja, titta själva. Det går att få in en barnvagnskorg och dessutom själv sitta bredvid. Inte illa för en så pass liten bil. Det är faktiskt ingen överdrift att kalla den här lillbilen för fyrsitsig. Ja, små bilar och stora resväskor brukar inte gå så väldigt bra ihop och det gör det inte heller på den här nya Micran. Vill man ha med sig såna här normalresväskor, ja då får man nöja sig med bara två stycken. Men det går faktiskt att få in ett underredet i en barnvagn, fast då får man naturligtvis ställa det så här på högkant. Och då uppstår ett annat litet problem. Vad gör man med den här hatthyllan? Den ska ju normalt sitta här uppe, men har man då ett så här skrymmande bagage som underredet, ja då får det helt enkelt inte plats. Då inbillar man sig naturligtvis att det här kan lägga i botten av bagageutrymmet. Men det går inte alls, för det här är feldesignat. Och där har de japanska konstruktörerna helt enkelt tänkt fel. Lilla Micra väger bara 740 kilo. Och det är mycket beroende på att man använt höghållfasthetsstål som är starkare men också lättare än vanligt stål. Motorn är helt gjord i lättmetall och väger bara 68 kilo. Det betyder låg vikt och tillsammans med för en småbil lågt luftmotstånd så gör det Micran supersnål. Ja, Nissan Micra är en liten bil. Men tack vare framljusdriften så går den även stadigt på landsvägen. Men det mest fantastiska vid landsvägskörning är inte väghållningen. Utan den låga bränsleförbrukningen, bara 0,39 per mil. Men naturligtvis passar den här lillbilen bäst i stadstrafik. Den vänder på, som man sa för en femöring och tar sig smidigt fram där det är trångt. Sikten från förarplatsen är också bra eftersom huven sluttar och det ger fin närsikt. Och bakåt. Ja, där slutar ju bilen med en gång efter bakrutan. Så att det inte är några problem att göra en fickparkering med den här lilla bilen, det är lätt att förstå. Men just att Micran är så liten är en stor nackdel ur skyddssynpunkt vid en krock. Det finns inte mycket i karossen som tar upp krockkrafter och hjälper till att skydda passagerarna. Köregenskaperna är det i alla fall inget fel på. Titta så lätt det går att till och med åka slalom på det här hala underlaget. Men bilens väghållning ska inte överskattas. Kör man för fort in i en hal kurva så hjälper det inte hur mycket man än styr. Och ändå går det bara i 50 km i timmen. Det går rätt av vägen. Så det gäller att släppa upp gasen innan kurvan om man ska vara kvar på vägen.
Motorn på Micra är givetvis tvärställd. Den är fyrcylindrig och har en enkel överliggande kamaxel. Effekten är 50 hästar eller 37 kilowatt. Det ser rörigt ut, men servicepunkterna sitter bra till. Under många år så har Datsun Nissan gjort sig kända för att göra enkla, billiga, pålitliga och lättreparerade bilar. Och den här nya Datsun Nissan Micra är sannolikt inget undantag. Men det är lite synd att de fortfarande håller kvar vid det här med 12-tums fälgar och däck. För det är idag en ganska ovanlig dimension och det gör att man begränsar urvalet för oss konsumenter. Men annars, ja, då följer den här lilla Micran det vanliga småbilskonceptet. Det betyder tvärställd motor. Det betyder framljusdrift och det betyder också fjäderben. Det är alltså fjädrar och stötdämpare som är sammanbyggda till en separat enhet. Och när vi ändå håller till här uppe under skärmen så kan vi passa på att titta på innerskärmarna. Det är ju sånt som vi vet skyddar karossen från rost. Och rost har ju Datsun tidigare haft en hel del problem med. Därför har man galvaniserat en del detaljer i fronten på den här bilen. Man har innerskärmar under framskärmarna. Men man har också tätat karosskarvarna väldigt väl. Och det ser vi speciellt här under tröskelkanten. När vi hamnar i bakvagnen så ser vi att bensintanken ligger väl skyddad. Det betyder alltså mindre olycksrisk om man skulle bli påkörd bakifrån. Och bakaxeln, ja det är egentligen bara ett enkelt rör som är bockat, två fjäderben. En synnerligen enkel konstruktion men som fungerar. Ja, det är mycket, åtminstone på pappret, som talar för Nissan Micra. Men är den ett bra bilköp? Ja, kanske är den här lilla bilen helt enkelt för liten för oss i Sverige. I varje fall som enda bil i familjen. Men en perfekt andra bil, ja det är det onekligen. En del har säkert redan haft sin fjällvecka i vinter, men genom turistbyråerna vet vi också att väldigt många kommer att åka till fjällen under den närmaste månaden. Så därför har vi sammanställt lite tips som vi hoppas ska göra bilresan angenämare. Ja, det finns ju en hel del att välja på när man ska ta med sig prylar för att gardera en sån här resa till det hägrande semestermålet. Men ta med dig med urskillnad, för det är ju inte meningen att du ska packa hela bilen full av prylar. Ta vad du tror kan vara vettigt, men vi ska ge några tips i alla fall, vad som kan bli nödvändigt att ha med sig. Låt oss börja med det här, en kartbok. Ja, det är ju nästan självskrivet för att hitta dit man ska, men kanske också för att ta alternativa vägar om det skulle bli dåligt väder eller trafikstockningar. Men ser din kartbok ut på det här viset, en gammal trotjänare som har varit med många år, så släng den i papperskorgen, för den har du nästan ingen användning av. Det händer så mycket på vägfronten så att du behöver en fräsch och ny kartbok för att du ska veta vad det handlar om när det gäller vägval. Hundringar extra, ja det är alltid bra att ha med sig, men speciellt så här när man börjar allt mer byta ut nattöppna bensinstationer mot tankautomater. För att få bensin är det nödvändigt att ha fräscha hundralappar med sig. Men innan du är iväg så kolla hur det står till i kylsystemet. Du behöver kanske bättre glykolblandning än vad du har hemma. Du behöver kanske också överdosera tillsatsen av frostskyddsmedel i både spolbehållare för vindruta och för strålkastare. Det kan ju vara betydligt kallare dit du ska än därifrån du kommer. En sån här liten burk med startspray är också bra att ha ifall det skulle bli problem att få igång bilen på semesterorten. Normalt så bör du väl alltid ha en ordentlig boxerlina i bilen. Vi får hoppas du har det även nu. Kanske också en reservdunk. Det här är förresten en liten speciell reservdunk som är explosionssäker. Så därmed så kan du ha den även i en kombibil där inte dunken så att säga ligger i bagageutrymmet. Startkablar känner vi igen och det är alltid bra att ha med sig i bilen. På det viset kan du låna ström ifrån grannen om du inte skulle få igång din egen bil. En ordentlig lampa, gärna då en sån här som kan stå så du kan använda den och ställa om du behöver göra en reparation på bilen eller något sådant. En vettig snöborste, här kombinerad med iskrapa, är definitivt någonting du behöver ha med dig. Men skulle det bli riktigt elakt väder så du kanske till och med hamnar vid sidan av vägen och fastnar, ja då kan en sån här grej vara bra. Det här är fyra griparmar som man viker ut och sätter runt hjulet och sen spänner man åt dem på det här viset. Och på det viset så kan du få ett väldigt bra grepp. De här, ska vi säga, bullarna på kanterna griper tag i underlaget och gör att du kommer loss bra. Men
komma loss, det gör man också med snökedjor. Och det fördelen med dem är att man kan köra på dem. Man kan inte köra på den jag nyss visade för att bilen hoppar och skakar alldeles enormt. Men med snökedjor så kan man faktiskt köra. Och det finns ju en mängd olika sådana här kedjor. Det har faktiskt hänt en hel del sedan 40-talet. Och det ska vi visa med den här kedjan. Den är nämligen väldigt lätt att koppla på och ta den. Den är byggd som en fästring och den trär man alltså över däcket och får därmed en lätt montering. Men apropå däck, givetvis ska vi väl utgå ifrån att du har riktiga dubbade vinterdäck. Och har du husvagnen med så måste du naturligtvis också ha dubbat på vagnen. Våra svenska fjäll i all ära, men många väljer också att åka till Alperna. Och då finns det en hel del som kan skilja när det gäller just bilresa. Det kanske viktigaste är det här, just dubbarna. För i Västtyskland, som man ju nästan måste passera, där är det totalt förbud mot dubbdäck. Den tyska tullen kollar noga och antingen så får man dra ut dubbarna för hand och det kan vara jobbigt. Eller köpa nya däck i Tyskland utan dubbar eller helt enkelt ta färjan hem till Sverige igen. Den tyska bilklubben ADAC finns på många platser och där kan vi svenskar få bra tips och vägledning. Det gäller till exempel just snökedjor. ADAC hyr ut kedjor vid gränsstationer på över 200 ställen. Och priset då? Ja, i svenska kronor kostar det att hyra kedjor runt 10-15 kronor per dygn. Om man lämnar tillbaka kedjorna utan att ha använt dem så blir hyran lägre. Det finns också olika typer, bland annat snabbkedjor som det bara tar någon minut att lägga på. Och i ADACs affärer visar man hur man lägger på och tar av kedjor. Ett annat tips för alpresenärerna är att lyssna på radion. Vädret i Nordtyskland framförallt kan skifta så här års från timme till timme. Många väljer också att ta med husvagnen till fjällen eller till Alperna. Och kan man sin husvagn så brukar det inte vara något större problem. Men värre kan det vara om man för första gången hyr en husvagn och drar iväg till fjälls utan att kanske känna till den så mycket. Det är verkligen trevligt att åka. Ja, just det. Jag har ju kontraktet när det står allting. Ja, och handlingarna är med där också. Ja. Okej. Okay. Trevlig resa på dig. Tack så bra. Hej då. Ja. Du, hur var det med däcken på vagnen? Ja, naturligtvis är det väl däck på vagnen. Ja, naturligtvis. Men var det dubbdäck? Dubbdäck? Ja, men det måste det ju vara. Det är ju dubbdäck på bilen. Ja, det vet jag inte. Det får vi kolla. Nej, det är ju sommardäck. Va? Stationsföreståndaren, hallå! Kan du backa lite grann här då, så går det lättare att komma ut. Men du ja, va? Ska vi inte behöva säga? Jag tror att det är bra. Ja. Egentligen. Ja, men det där var ju så farligt. Titta vad du har gjort. Ja, men kör själv då. Okej. Okay. Ja, hur kör du? Vad håller du på med? Vad då kör? Ja, men du åker ju omkring på vägen. Ja, men det måste ju vara något fel med husvagnen. Vad ryckigt det går. Vi måste åka in och kolla. Så här kan vi ju inte ha det. Thank you.
Nämen, hur har du lastat? Vadå? Det är inget fel. Vad är det för fel på den här? Ja, jag tror jag smäller. Där framme är den. Inte där. Nej. Det är den till höger, va? Kör upp till höger nu och så backar du in den. Ja. Backa? Ja, visst backa. Det är ju brett och bra. Nej. Kör fram nu och backa. Nej, jag ställer mig på tvärn så här. Nej, men du kan väl... Det ser ju ruskigt ut. De andra har ju backat in, va? Måste man vara lika alla andra? Det här blir ju bra här. Här ställer jag. Runt himlen, ja. Se. Herregud. Så här gick ju bra. Ja, får vi gå ut och backa in den då. Bra det här, ska du se. Jag ska bli tätt och fint så att det inte kommer upp blåst och luft under vagnen. Ja, men det är ju just det vi ska ha. Ventilerna sitter ju under vagnen. Kallt då. Va? Fryser du inte? Jag fryser. Kallt? Ja. Ja, kanske är lite kallt. Men har du inte pannan på? Åh, den är väl på. Jo då. Men du, det ska ju komma värme här. Det är ju iskallt. Ja, där ska det komma. Det måste ju vara något fel. Du, gasolen kanske är slut. Gasolen? Ja. Nej, det kan inte vara. Det var ju fullt. Det ska vara fullt det där. Men vi måste kontrollera. Okay.
Oh, vad kallt. Kan du ragga solen? Tror du att det äger solen? Ja, så titta. Håll i det. Du. Öppen är den ju i alla fall. Jag pannar i. Ja. Den här, andra flaskan. Det verkar som den är tom den här. Den också. Den här verkar också vara tom. Jag tror den är tom. Ja. Fick du tag på någon gasol? Nej du, gasolen var slut. Jag fick låna ett element här. Vad bra. Hur funkar det då? Ja, jag ska ta in det. Det här får vi inte ha någonting in till för det här blir varmt. Kläder och sånt måste bort. Så där ja. Så, du, då ska vi... klarar vi oss i natt då? Ja, det ska vi göra. Ja, då kan vi lägga oss igen. Ja. Ser du? Vilket fint väder vi får nu. Inte göra. Oh. Ska jag ställa skorna på en tidning? Ja. Uff, vad mycket snö. Oh. Nu blir ju jag blöt om foten. Ja, det är ingenting mot vad jag är. Jag är blöt hela hållen. Ja, vi måste försöka få av oss kläderna och hänga upp dem någonstans. Var då någonstans? Ja, vi får väl hänga upp dem någonstans. Kan hon sova i ett torkskåp? Hur man har något att läsa. Nu då? Lyset slut. Tur man har bilbatteriet. Allt som skulle hända på nätterna också.
Kan inte det lite? Vilken tur vi har med vädret, är det? Samma fina väder. Fantastiskt. Det blir nog bra. Om vi inte måste lägga på lite rött här idag. Mina skidor är ju borta. Jag ställde ju dem här igår kväll. Ja. Klart att de skulle ta mina skidor och dina gamla stå kvar. Jag ser, jag andra dagen med. På semester. Nej, nu räcker det. Nu vill jag hem. Ja, men lilla gumman. Ta det inte så hårt. Vänta lilla, får vi prata om det här. Jag tror jag lämnar. Ryker 150 spänn igen. Jag skulle ha hängt upp den här i alla fall. Alltid lär man sig någonting. Natt utan lyse. Ingen ström i batteriet. Nu blir det bärning också. Jag försöker lyfta på vagnen också. Vill du ha hjälp? Ja, bra. Lyfta där. Bra. Sådana här problem som Majny Mikaelsson och Bengt Jonasson fick i fjällen, ja, sådana problem slipper man förstås om man förbereder sig lite bättre med husvagnen innan man sticker iväg. Med det här är Trafikmagasinet slut. I nästa program besöker vi den tyska bilfabriken som började med flygplan. Vi konsumentgranskar Audi 100, en bil för cirka 100 000 kronor. Ja, signalvärt också. Det innebär att vi har en trafikolycka. Och vi berättar om radiostationen som räddar liv, men ändå får besk kritik. Vill ni, så ses vi igen om 2 veckor. Tills dess, ha det så bra.